Hallå ja, då är det dags för en ny reaktionsvideo. Min röst, den finns inte, jag finns inte. Jag är en tecknad seriefigur, jag mår riktigt piss när jag spelar in denna videon. Men, ja, det förklarar varför min röst och varför jag låter täppt. Men det ska nog gå ändå. Idag ska vi ta och reagera på de absolut bästa målen i Champions League under 2022-2023. Det blir otroligt. Gilla, prenumerera, allt det där. Ta och kommentera här nedanför vad ni skulle vilja se. Och vi hoppar in i denna videon illa kvickt. Men innan dess, ta och kika in Gast. Vi har länk i beskrivningen. Detta, mina damer och herrar, det är fina grejer nu när det är varmt. Så det visslar utomhus. Oj, oj, oj. Kallt vatten, lite Gast i det, i din shaker och du är hemma. Så kika in det, 10% rabatt via länken i beskrivningen. Oj, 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 fina grejer. Vet du vad? Nu hoppar vi in. Kom igen. Ankara! Åh, då. Den sitter. Det är typiskt Messi-mål. Herregud. Aj, aj, aj. Det är omvänt också. Av en anledning. Så vi kan ens reagera på denna videon. Aj, aj, aj. Så det han gör med högerfoten är alltså vänster... Åh, herregud. Det är Grimaldo. Grimaldo, ja. Vilket mål. Som gör mål med högerfoten. Nej, vänsterfoten. Nej, det är otroligt mål. Vilken dipp han får. Så snyggt. Åh. Denna matchen såg jag. Den var riktigt bra. Riktigt bra. Mbappé var gillor denna matchen alltså. Han är så bra alltså. Ni får ta och kommentera nedanför vem ni tycker är bäst mellan Haaland och Mbappé. Jag vet inte riktigt vad mitt svar är där. Men jag kommer att säga som så här att jag tycker att Mbappé är den bättre fotbollsspelaren. Medan Haaland, ja, hur ska jag förklara det? Haaland på papper är ju den bättre fotbollsspelaren. Gör flera mål, allt det där. Men egentligen, Mbappé är den bättre fotbollsspelaren. Jag tycker han har liksom bättre spelförståelse. Mer teknisk, kan dribbla. Snabbare. Han har allt det där. Medan Haaland är bara en maskin. Lite som folk har jämfört Ronaldo och Messi. Man märker att Mbappé är mer talang än vad Haaland är. Men Haaland har fysiken och är bara ett monster och gör de här målen. Så visst, det kan, i slutet av dagen spelar det absolut ingen roll. Utan det är vem som har gjort flest mål som man får gå efter. Men ja, jag tror ni fattar vad jag menar. Haaland, om inte han vinner Ballon d'Or i år, jag vet inte. Alltså, Jonkan sa det till mig, han kommer börja kolla på ishockey istället och jag förstår honom. Får Messi Ballon d'Or, då är det något fel. Alltså, jag vet inte, det är bara att slopa den här Ballon d'Or-skiten annars. Han är så explosiv så det finns inte alltså. Ja, snyggt, snyggt mål. Okej, vem... De Paul. Jag vet inte om man uttalar hans namn. Ja, finessmål, snyggt, placerat, kyligt, grant. Och så volley, Son. Alltså grejen är, jag har ingen Tottenham-supporter eller någonting, men Son alltså. Oj, oj, oj. Jag gillar han, skarpt alltså. Han är så bra när han är bra. Och sen helt osynlig när han är kass. Åh, Choupo-Moting. Alltså, tänk egentligen. Choupo-Moting är den största legenden där är i fotboll. Jag har hört att han har typ den bästa managern i hela fotbollsvärlden. Tänk egentligen. Han har spelat... Ja, snyggt mål. Han har spelat i PSG. Han har spelat i Bayern München. Han har spelat... Ja, vad har han inte spelat? Snarare, men alltså... Ja. Han är ju liksom ingen Zlatan eller någonting, men... Spelar ändå i de största klubbarna hela tiden. Choupo-Moting spelar i de största klubbarna. Ja, det är sjukt. Aj, aj, aj. Den är liksom precis. Går den lite mer åt höger, du sitter den inte. Går den vänster så räddar han den. Den är perfekt. Aj, aj, aj. Man älskar ju Champions League alltså. Havertz. Oj, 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 vilket mål. Jag fattar inte. Havertz är bajs. Han är bajs. Riktig heffarklump på planen alltså. Snacka om Janne Långben. Han har liksom ingen teknik överhuvudtaget. Han är bara en meme på planen. Och Real Madrid vill ha Kai Havertz.
Vad är det som händer där? Är det att Kai Havertz, visst han är en bra spelare, men att han är bajs i Chelsea? För att han var ju inte det i Bundesliga. När Chelsea värvade honom, då var han ju bra. Han har varit bra i många år. Men jag förstår inte varför Real Madrid, som ska vara världens bästa lag egentligen, vill ha Kai Havertz. De måste se någonting vi inte ser. Men snyggt mål. Var fick han till det? Ja, det är grant alltså. Ja, fint. Vanligt mål. Ingen vidare. Vi sa det som målen är lite så här. I, varför ni valt dem? Men Leao, oj vilken säsong han har haft. Frågan är han för bra för Milan? Är Leao för bra för Milan? Får vi se Leao i Premier League? Eller får vi se han i Real Madrid eller Barcelona om att... Antagligen. Tids nog så kommer vi nog få det. Snyggt. Han har satt en riktigt bra säsong, jag har hört. Jag kollar ju inte på portugisisk fotboll va, men... Jag har hört så mycket om den här killen. Oj, oj, oj. Ingen vidare kraft, men den är placerad. Det är snyggt. Han ska sluta. Marco Asensio ska sluta Real Madrid, va? Har jag sett detta? Jag tror jag missat det målet. Ja, det är målet. Har man ju sett. Nej, denna matchen såg jag. Det här målet var ju löjligt. Hur får man till kraft att hoppa upp och göra ett mål som ser ut sådär? Ja, trivela. Snyggt. Ah, Messi i Miami. Vad tycker ni om det? Messi i Miami. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om Messi i Miami. Alltså. Jag loop på min story när vi fick reda på att Fabrizio Romano loop någonting på Instagram att han hade gått till Miami. Jag blev chockad för jag tänkte det är ju antingen Saudiarabien eller Barcelona. Typ. För vilket annat lag skulle han gå till liksom? Han kom ju ifrån PSG så. Ja, och Premier League, räknat med alls. Så Saudiarabien, det var liksom typ det enda alternativet, eller Barcelona. Sen så nu att han har gått till Miami, alla snackar om att Miami ska låna ut Messi till Barcelona. Skriver alla, men det är ingen källa på det. Fabrizio har inte gått ut med någonting. Det är liksom ingen trovärdig källa, utan det är bara påhitt det här med Barcelona. Och jag känner så här, Saudiarabien, MLS. Det är ju visst, det är två skitligor. Men... gjorde han det rätta valet? Om jag hade varit han och det hade stått mellan MLS och Saudiarabien. Jag hade gått till Saudiarabien alla dagar i veckan. För två anledningar. Och två bra anledningar. Dels, jag får en helvets massa pengar. Jag blir bäst betald i hela världen. Överlägset. Jag tror han skulle tjäna dubbelt så mycket som Ronaldo. Ja. Han hade säkrat sin släkts framtid i över 100-150 år. Men behövt göra ett jävla dog, någon av dem. Men också det att Saudiarabien, ligan där, är lite up and coming. De har så mycket pengar. De kan signa vem de vill. Tydligen inte. Men så gick det i MLS nu, men ja. De har Ronaldo, Benzema, Kanté och ja, det kommer bara utvecklas på det sättet. För de har så mycket pengar så de liksom torrar sig i röven med dem. Så, varken MLS eller Saudiarabien är ett bra alternativ, men om man måste välja, då jag tror ändå Saudiarabien tar det. Alltså. Oss europeer och kolla på deras matcher. Nej, inte så kul. Salah. Snyggt. Ändå kul att... just det. Det var snyggt. Det var riktigt snyggt. Jag tror detta var en bra match med, va? Om jag inte minns helt fel. Vilket mål det där är. Hårt placerat. Han har inte en chans. Snyggt. Ja, det ska ändå bli kul att United spelar Champions League nästa säsong och Liverpool spelar Europa League. Och alla Liverpool-fans säger, ja men vi ska visa er hur det går till att vinna Europa League. Vet du vad? Det vill jag se. Jag vill se det. Jag tror inte Liverpool vinner Europa League, men okej. Okay.
alldeles för ojämna. Och egentligen det är samma med United. Lika ojämna. Det där är ett jävla maskinmål. Han tocklar sig igenom man kan. Och på Mekano. Jag tror första mötet var... Eller det mötet var rätt bra. Och sen så gjorde Upamecano bort sig två gånger. Upamecano gjorde bort sig den matchen. Det är också en helt störd värvning att han går till Saudiarabien alltså. I sin prime. Han vann Ballon d'Or senast och spelar nu i Saudiarabien. Förstår ni? I min prime. Jag hade aldrig gått till Saudiarabien om jag hade varit Benzema. Hade jag varit Ronaldo och Messi, absolut, hade jag kunnat gå dit. Men hade jag varit Benzema, aldrig gått till Saudiarabien. Han vann Ballon d'Or senast. Han hade kunnat utmana för nästa Ballon d'Or. Men det kan man inte göra i Saudiarabien, det går inte. Det är ju så, Messi, Ronaldo, de har ju gjort sitt. Man kommer aldrig vinna Ballon d'Or igen. Även om Ronaldo vinner EM med Portugal så tror jag inte han får Ballon d'Or, men man vet aldrig. De jävla Jadossarna gick och vann Champions League också. Som jag höll på Intern, jag har ingen aning. Och så arg jag var på Lukaku alltså. Vad håller det kylskåpet på mig alltså? Lukaku? Ja nej, det var det. Några snygga mål ifrån Champions League denna säsongen alltså. Vet du vad, ta och kommentera här nedanför vad ni skulle vilja se. Det finns så mycket att reagera på. Så gör det. Vi syns i nästa video. Glöm inte att prenumerera. Gilla denna videon, slå på ringklockan för att det är så många som inte har gjort det. Gör det så blir jag jätteglad. Kolla in min Twitch också, jag streamar på Twitch väldigt ofta. Så det finns också länkat i beskrivningen. Gör det nu, puss på dig och sköt om dig. Hej!